Jag gillar verkligen det ljudet. Det är en force-grej. Wow! Snögubbe. Som sett så gillar... När jag var 8 år, då gick i tvåan, då berättade jag till och med sagor för mig själv om dessa på svenska alltså. Och alltså... Det kommer hända en ganska spännande sak som jag tyckte var ganska rolig. Det är att Luke händer att han blir ledsen. Men jag tror inte det händer på Hoth Battle i alla fall. Episode 5. The Empire Strikes Back. Chapter 1. Hoth Battle. The Empire Strikes Back. Vad händer med det? Är det rymdimperiet eller vilket imperi är det? Wow. Snygga droider. Är det där Luke? Han klädde sig till en sån. Wow! Vilket monster alltså. Tänk han äta mig? Luke med. Alltså... 4 och 5 hade väldigt annorlunda... Wow, snar. Rahans. Snygga droider alltså. Var någonstans är det där? Vad mörkt det är. Oj, han dog. Är han försvann? Så han lämnar en stund. What? Kan jag dra med mig såna? Det kan jag inte på. Jag gillar det jag gör. Alltså jag hatade verkligen vinkelbanor när jag var 8 år. Men hur länge ska man snurra på hans ben? Så man ska snurra på hans ben ganska länge. Fast jag hade inte ljud på den här tiden. Så det... jag tänkte på något annat på den här tiden. Som jag lyssnade på den här tiden, men som jag inte gör längre. Typ det. Men alltså, så när jag började göra ljud, då blev det inte lika nostalgiskt som på den här tiden. Det var ganska tråkigt, men... Eftersom jag inte lyssnar på det längre så är det inte jättetråkigt. Wow! Wow! Det var inte den jag menar. Plus.
Lucian! Wow, ngomongnya. Whoops, dia mau fail. I'm just taking a bit of rock. Holy crap! Vi ska fånga 11 svarta dragon. Man måste få en läxa, eller hur? Ja, där var den. Kan finnas minikitsar som jag inte alls vill ta. Det är verkligen ljudigt här. Och nu kommer såna stora robotar. De är också elva på. Där är två. Och så tecknar man är liten. Och ska jag räkna då när man ska säga när man börjar räkna då ska man säga vad mer man sen ska man lära sig hur många det är, men så säger man fel. Alltså man tror att de heter så, för de har aldrig hört talas om att räkna. Så man tror att de heter så. Som när Teddy försöker lära Brumma räkna apelsiner, då säger de 1, 2, 3, 4, 5 och det är 5 apelsiner som finns. Och Teddy ska fråga hur många, när Brumma säger många, och sen ska de räkna och Teddy säger först och sen säger Brumma. Och så plötsligt, var det där jag? Oj, jag tror jag hörde mig. Och då så händer det alltså när att Teddy ser först och sen ser Brumma. Samma sak. Och sen lägger han tillbaka och sen tar han fram två. Ja, bra. Och sen händer det en grej. Att liksom de tar, Brumma säger fem, tre. Nej, där är två, säger Teddy. Den är två, säger Brumma då. Och sen, där är en. Den är fyra. Du har inte förstått, säger Teddy. Jag sa det, säger Brumma då. Och då säger Skaman. Hon tror att apelsinerna heter en, två, tre, fyra, fem. Och hon såg med sina egna ögon. Oj, nu kommer allting. Jag hoppas att det där var jag. Som vände mig om. Nu har vi fyra såna. Och sex såna. Och
talar. De här robotarna. De små. Jag vill ha PG. Även om PC:n. Även om PC:n, alltså även om datorn. Okej, det var inga sådana robotar kvar. Jag vill skjuta dem först. Alltså, jag hatar verkligen solljus. Och det finns inget annat som... Om det här hade varit verkligheten så skulle jag i alla fall ha smält. Du vet inte ens om planeten heter Hoff. Eller något annat. Jag tror att planeten heter Hoff eftersom det är Hoff Battle. Battle on Hoff. Det är verkligen mycket sådana där gubbar här. Jag tror att det här är... Alltså en sån här speeder som en TIE Fighter. Fast ljudet låter inte. Alltså då... När man skjuter låter det. Det är så det lät på X-Wing också. Så! Färdigt! Ner hela speeden. Ambimos. Men alltså på... Jag har till och med ett spel som heter Lego Star Wars The Force Awakens. Så många stjärnor visar. Men det kommer jag inte att spela på YouTube. För det är ganska svårt att reklamera spelet. Jag gillar verkligen musiken på Takodana. Jag spelade det spelet typ förra sommaren. Och då, det fick mig att tänka på när en leopard äter en gepard. Det såg väldigt roligt ut. Okej, vi fortsätter med storyn helt enkelt.